allihopa! Idag har jag tänkt att framföra en vlogg för er. Att jag har haft lite ont om vloggar så här för att jag inte har haft en vloggkamera. Men jag tänkte att jag kunde vlogga med mobilen. Jag hoppas att det är okej, att det fortfarande blir helt okej kvalitet för er. Och klockan är typ 22, till och med mer. Och jag har inte gått upp än för att jag har legat här och fixat med videos och frigjort utrymmet på min mobil så att jag ska kunna vlogga idag. That's how you live on the love. Nu ska jag ta någonting att äta, så häng med och se lite. Inga pannkakor eller någonting, utan du får äta yoghurt och lite flinge. Fuck. Så det slutliga resultatet blev vaniljyoghurt med havregryn, banan och hallonsylt. Och det är en tväräcklig dricka som smakar skit, typ ingefära, men jag hittade inget annat så det får bli bra. Nu ska jag då ner till källaren och träna. Och jag har på mig min klasströja, vad tycker ni? Det står, vi var som grodor utan ben, hopplösa. Så här tränar man då med Isabelle, en sån här spinningsak. Och sen har vi då New Girl avsnitt med en högtalare så att man hör. Nu har jag tränat och är jättetrött så jag ska hoppa in i duschen. Sen ska jag sminka mig och fixa mig för jag ska träffa en kompis i stan och vi ska gå på bio och äta tror jag. Först tänkte jag lägga in en litet sponsrat klipp från Chiquelle. Så det här är alltså sponsrat med Chiquelle. Först är det den här vita fina koftan som man knyter. Jag vet inte om jag knyter den rätt men jag tycker att det ser bra ut i alla fall. Så kan man ha ett linne under och så. Det är superfint, finns att köpa på Chiquelle. Sen även den här beige moto jacket. Jag har ju två sådana här svarta sedan tidigare. Och nu har jag även en beige. Sen även den här gråa polotröjan med öppna axlar. Och alltså jag är helt kåt i det här materialet. Okej, inte kåt. Bryt! Kär i det här materialet för det är så himla mjukt. Dock så sitter den väldigt, väldigt tajt här. Och jag vet inte om det bara är jag, men jag tycker det är väldigt obehagligt. Sen är det även den här volangtröjan. Jag vet inte riktigt om jag blev så nöjd över den. För den var väldigt kort och... Nej, det är inte riktigt min stil så... Den var jag inte så nöjd med, men den ser ut så här. Cause if I only had 100 fans, I'd take them all to dinner. Talk about the people that we used to be. If I had 100 fans, not all the parents. Ain't nobody paying, I'd be buying the drinks. And we would party, and we would dance. And we would throw up all them hands until they turned to clouds. Nu har jag fixat mig, wow, big ändring. Jag ser helt konstigt ut utan smink. Så jag känner mig mest bekväm när jag har smink faktiskt. Jag ska inte på bio idag utan vi ska bara vara hemma hos min kompis Tuva. Eller jag ska bara vara hemma hos henne liksom, bara vanligt. Så ska vi ta bion på fredag istället. Smörgåskar? Skurgåskar? Nej, varma smörgåsar. Eller varma smörgås. För det är en smörgås. Nej, det är två. Som sitter ihop, som blir det. Den här är trasen. Någon har förstört den. Utan mina barn förstås. Det är inte jag. Nej, det hade du sagt att det var du så hade du fått 100 kronor. För du erkänner, det gör ingen människa. Här är vårt fina resultat av mackan då va? Jag blir kändis när jag är med här. Nej. Så är jag tuffare va? Mm. Är du tuff någonstans? Hallå! Hallå! De kommer tro att du har någon sjukdom eller någonting. Sjukdom? Jag är lite förkyld. Sjukdom? You say what? Jag är lite förkyld, det är allt. Mm. Nej du. Okej, så nu går jag här och äter min macka på väg till Elin. Och jag har ju mina tics. Så jag måste ju alltid gå den här rundan på V-brunnen menar jag. Om inte jag går på en V-brunna så jag kommer ha ångest i en vecka typ. Om jag missar en V-brunn. Så jag springer ut mitt i vägen. Jag är så rebell. Jag skulle kunna bli påse liksom. Och går jag på en A-brunn. Alltså jag börjar gråta. Och någon måste slå mig i ryggen. Så liksom varje gång jag ser dem gå på en A-brunn. Det spelar ingen roll om det är en främling. Isabel talar ut om sina problem. Då måste jag slå den i ryggen. Alltså annars känner jag att den kommer få otur. Och jag är en snäll människa. Så jag låter ingen få otur här i världen. När jag var på Ullared en gång så var det en människa framför mig som jag inte kände. Så jag gick på en armbrunn och jag bara sprang fram och dunkade henne i ryggen. Hon bara, vad fan håller du på med? Jag bara, du kommer få otur. Nu ska jag lyssna på lite musik och fun fact. De här hörlurarna är inte vilka hörlurar som helst. Utan jag har typ 3-4 par hörlurar. Och två av dem är från två olika ex som jag har haft. Man bara,
Isabelle. Grymt jobbat. Och det är liksom too late to lämna tillbaka dem nu liksom. Så jag kommer där och bara, oj, jag hittade dina hörlurar hemma. Eller hitta och hitta, jag använder dem varje dag. Det är happy girl, jag har i alla fall fått någon souvenir i alla fall. Idag körde jag all black. Jag ser lite så här gott ut. Nej men, det är bara skorna som är vita. Men de är knappt vita längre för de blir så jävla smutsiga. Jag hatar lite skor för de blir smutsiga på typ en dag. Nu sitter vi på bussen. Här är lilla Elin. Åh, satt du! Och vi ska åka till stan. Ska du köpa byxor eller vad var det? Nej, jag ska göra det idag. Vad ska vi göra idag då? Vad gör vi ska? Varför ska vi till stan? Jo, för att vi ska leva livet. Leva livet? Låt som vi ska luffa i stan. Nej, det ska vi inte. Vad ska vi köpa då? Vi kan fika. Mamma, det är typ värsta busskön här, men nu har vi gått av. Oj, oh, shit, vilket skick! Hur känns det att landa i Göteborg här nu? Bra! Bra! Det var ett erbjudande så jag tog två sundae med Elin på den för att jag kanske inte kommer åka dem. Så det är en Big Mac. Fan vad jag äter i den här vloggen känner jag. Och man tog ju där Elin. Lilla menyn. Nu ska Elin ha sin frappino här på espresso house. Jag fattar inte hur mätt som helst. Jag orkar inte det, men... Vad har du nickat in? Där åker min buss iväg. Och jag har precis gått av bussen och kommit till Tibba. Och, eller hon är inte här än, men jag ska gå hem till henne nu. Nu är vi på väg att köpa glass. Så ska vi ha lite girl talk och så ska vi kolla på film sen. Och jag är med Tibba nu. Hon är lite anonym här. Kolla, här är lilla Tracy och här är lilla Boss. Åh, vad sådär. Nu ska vi kolla på film. Vi ska kolla på, vad heter det? Aladdin, motherfucker. Aladdin eller någonting. Jag har kommit hem, pappa hämtade mig, så nu är jag hemma. Och jag tänkte visa min bror. Hej, tjena, läget? Berätta lite om det sker. Och här är också en bror. Du är nya brorsan. Jag heter Alexander Bäckström. Jag heter min syster Isabel Bäckström. Vi är inte lika gamla, vi är inte tvillingar, även fast vi är väldigt lika. Nej, vi är inte lika. Han har varit med i någon video, men ja. Ni har frågat om videos med mina familjemedlemmar, men min mamma vill verkligen inte vara med. Men jag ska försöka få med henne här nu, vänta. Mamma! Vill du också vara med? Ja, det vill hon så. Nej, jag vill inte vara med. Kom igen. Jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med i YouTube. Få med mamma på YouTube-video Game Gone Strong. Faktiskt avslutar den här vloggen nu. Jag hoppas att ni har tyckt att den var rolig, spännande och kul. Sen brukar jag säga, gilla för fler vloggar. För jag brukar inte göra det så ofta, men jag undrar om jag ska börja göra det lite oftare. Så gilla för fler. Hejdå! Puss, hej, leverpastej!